Jan Guillou har fått kritik för att han i sin senaste bok skildrar de tyska kolonialherrarna i Afrika som alldeles för schyssta. Och på tal om snälla vita män i svarta länder ska vi se vad Blått parti kan om Fantomen. Vad får den skurk som får ett slag av Fantomens högra hand? Fantomsmärtor. Fantomens onda märke. Vad heter pygmen som är Fantomens vän? Soram. Nej, så nära. Guram. Guram, jag blandar jämt ihop dem. Vad menas med mannen som inte kan dö? Det är Nils Petter Sundgren som det handlar om faktiskt. Nej, det är ett annat namn för Fantomen faktiskt. Just det, jag sa det. Fortsätt djungelordspråket, Fantomen är hård mot... Tuffa fläckar. De hårda. På sin ö Eden har Fantomen en urtida grottvarelse. Vad heter den? Ah, äntligen en fråga som ställs på ett bra sätt. Lite kunskap i det här programmet. Det tycker jag är det viktiga. His heter den, va? His. His. H-Z-Z-Z. Ja, det är ju helt korrekt. Ja. Ett rätt! Sådana frågor vi ska ha.